Det är som du säger ett ganska intensivt område med regn, kraftigt regn som har kommit in över, vad ska vi säga, mest västra Svealand just nu. Alltså det är tyngdpunkt över Värmland och upp mot Dalarna och det håller på och sen och rör sig sakta vidare åt nordost. Men det är inte så mycket åska i det, men det kommer eller kan komma att finnas en del så att säga åskceller i det här. Det ligger just nu någon enstaka åska utanför Bohuskusten och sen finns det lite uppe i norra Finland också, men ingen av de här har kommit in över svenskt område än i alla fall. Och när du nämner åskceller, vad är det egentligen? Nej, men åska, det kommer från de här så kallade bymolnen heter det på svenska, cumulonimbus, som är väldigt så att säga vertikalt utsträckta moln. De sträcker sig från där de bildas rätt nära marken och ända upp i kanske 10 kilometers höjd. Och när det har blivit så där väldigt vertikalt, då blir det is i topparna på molnen och det blir en ganska stor spänningsskillnad mellan molnens lägre delar och de övre delarna då. De lägre delarna med vattendroppar, de övre med iskristaller. Och det är då man kan få också utlösning av väldigt kraftig nederbörd och också då blixturladdningar. Och den här kraftiga nederbörden, hur kraftig nederbörd pratar vi om egentligen? Ja, och nu får man väl säga att det ska väl inte måla upp det mer än att det är ett ordentligt sommarregn, så får man säga, som drar upp. Har inte riktigt koll på hur många millimeter som väntas, men en rejäl rotblöta och det har ju kommit ett par sådana i ungefär samma område nu sista veckan. Och du var inne på det, men om någon missar det så kan vi spetsa öronen nu så kan du berätta vilka områden eller län som kommer att drabbas av det här nu då. Ja, det är ju nu resten av dagen här så drar det upp framförallt över Värmland, Dalarna och sen kommer det att röra sig upp så, över södra Norrland och till morgon då ligger det upp över nästan mellersta och så småningom norra Norrland istället. Har vi klingat av en del då. Så mest nederbörd nu här resten av dagen det är västra Svealand och södra Norrland där den här klumpen drar upp.